Ja, visst det. Men fan är du? Nice, jag sköt henne. Sen började hon klaga, sen hörde jag att jag träffade henne. Där, pio! Oh, what the hell are you doing? Man bara, jaha. Nej. Det finns inget digel här någonstans. Ammo here. Nej, tyvärr inte. Jag vill ha digel! Jag köper ett slagvapen annars. Men var så följde efter mig? Oh, ah! De följde efter mig, Victor. Bara för att de följde efter dig. Åh, fan, jag skrattar när jag drack så jag skrattar. Åh, nice, jag kollar i ansiktet. Du vet precis vad jag gillar. Okej, det där blev bara jävligt äckligt. Nej, en barn med bara slagvapen, då är det bara... Jag ger upp på mina liv. Pontus, du har en tank på väg mot dig! Den är uppe hos dig! Åh, jävlar! Åh, jävlar! Mm. Rushel bara såg fåglarna och bara bröt nacken och så kallade typ. Hon gjorde typ det. Oh yeah. Why? YMCA, why? YMCA, A? Wow. We got a charger. Där kom coach. Hey. Motherfuckers. Jävlar vad vi sköt coach. Vad fan gör han? Ah, ja. Hit där. Eller hantorn hinner jag. Hejdå! Hej! Här är solen. Vad är du här? Så ser du ut här. Det är fan då! Åh! Oh. Vad fan? Det där var mitt i luften. Oh jävlar. Fan kom det där däcket ifrån. Ja. Oh jävlar vad han plöjde. Fan gjorde han? Nej! Vänner!